År 1896 till 1897 levererade Nohab i Trollhättan 5 ånglok till en smalspårig järnväg med 3 svenska fot spårvidd, 891 mm. Det var Kalmar-Berga järnväg som loken levererades till. Det första loket gick under namnet Tor och det andra under namnet Balder. Bägge döpta efter gudar inom den nordiska mytologin. För vid denna tid döpte man ånglok till namn, precis på samma sätt som man gör med båtar ännu idag. Sedan kom det 3 lok till under 1897. Frigga, Freja och Nanna. Alla 3 var döpta efter gudinnor i den nordiska mytologin. Och alla 3 var snälltågslok som hade en största tillåten hastighet av 75 km i timmen. Vilket var en enormt hög hastighet som troligen saknar motstycke för svenska smalspåriga ånglok. Så fort fick dock inget av loken köra på Kalmar-Berga järnväg. 4 av de 5 loken är idag sedan åtskilliga decennier skrotade. Men ett av dem finns kvar, det 5:e, Nanna. Det var förresten Nanna som drog invigningståget på Kalmar-Berga järnväg 1897. Ett tåg som kung Oscar II medföljde. År 1915 övergick Nanna till Mönsterås-Åseda järnväg, MJ. En järnväg som var tänkt att gå mellan Mönsterås och Åseda. Men så blev det aldrig, trots namnet. Utan järnvägen kom endast att gå mellan Mönsterås och Fagerhult. Och blev även där lok nummer 5. Tiden här blev dock kort. Och redan 1918 tillhörde loket Stockholm-Roslagens järnvägar, SRJ. Och här fick loket nummer 35. Nanna drog tåg i Stockholmstrakten och blev senare växellok i Uppsala, på Uppsala Östra. Mest känd är Nanna för sin insats i en film om en viss soldat och även tågklarerare, som trots sitt namn ändå skjuter mycket bra. En filmroll som gjorde en viss Nils mycket känd. År 1953 hade Nanna lämnat SRJ och hamnat som växellok på Dannemora gruvor. Dannemora Hargs järnväg, DHJ. Där Hargs hamn stod för utskeppningen av järnmalmen från Dannemora gruvor. År 1967, då loket hade nått den ansenliga åldern av 70 år, var det pensionsmässigt. Och Kalmar stad köpte in det med tanken att det skulle bli museiföremål i Kalmar. Men så kom Kalmar istället att ta över loket KTSJ 15, Kalmar-Torsås järnvägslok nummer 15. Det första lok som Kalmar verkstad hade byggt. Och Nanna skänktes istället 1968 till Anten Gräfsnäs järnvägs föregångare, Stora Lundby järnvägsmuseum. Och en silhuett av Nanna blev snart Museijärnvägen Anten Gräfsnäs järnvägs logotyp. KTSJ 15 finns idag på smalspårsjärnvägen Västervik-Hultsfred. Detta lok har axelföljd 2B med 2 löpande axlar och 2 drivande axlar. Detta utseende med 4 stora drivhjul är typiskt för persontågslok på smalspår. Särskilt smalspår med spårvidden 1067 mm. Även om Nanna är byggt för 891 mm. Drivhjulens storlek påverkar lokets utväxling. Stora drivhjul ger högre hastighet och passar ju mycket bra för persontåg och snälltåg, medan små drivhjul passar bättre för godståg eftersom det ger loket mer styrka, men lägre hastighet istället. Loket är 7 meter långt
och 2,3 meter brett och det väger 25 ton. Visst är hon vacker här med sin stora gnistsläckare som skorstenen är utrustad med och sin stora ångdom. Idag är nog dock loket ändå inte lika välputsat som det en gång var. Hon har dock en del delar nedmonterade som delar av koppelstängerna. Detta för att hon med hjälp av ett annat lok ska kunna flyttas i hallen där hon står. Hon saknar även regulatorn, ånglokets gaspedal, som ska sitta här i mitten, i det här hålet som finns. Och det går även att se marken här genom fyrboxen. Så det är i dagsläget helt omöjligt att elda på loket, då bland annat rosterstavar och asklåda saknas. För ett antal år sedan kom lokets topplykta, driven av karbid, tillbaka som en gåva till Antengrävsnäs järnväg. Den hade efter att ha lämnat loket bland annat tjänstgjort som dansbanebelysning. Lyktan bär en fin skylt med texten KBJ5, som ju en gång i tiden var hennes beteckning och nummer. Denna lykta visas dock inte i museihallen idag, men den finns i föreningens ägo. Och hon har heller inte vid detta fototillfälle någon namnskylt som det står Nanna på samma sätt som grannloket Wilhelm Peter här intill har. Visst är det intressant att det var Nanna av Asatrons gudar och gudinnor i detta fall som överlevde. Namnet Nanna betyder ju järv. Och järvt har nog detta lok varit, inte minst i den berömda filmen från slutet av 1940-talet som loket var med i. Ändå är Nanna som gudinna inte så känd som Frigga, som var gudarnas drottning, gift med den högste guden Oden, och Freja som var fruktbarhetsgudinnan. Åskguden Tor var en mäktig gud med sin vagn dragen av bockar och med hammaren Mjölner i sin ägo. Balder är känd som godheten själv, men också för att han blir dödad av en mistelpil. Och dödade har alla de här loken uppkallade efter Asatrons gudar och gudinnor blivit. Utom den minst kända gudinnan, Nanna, så vill du, liksom de gamla vikingarna, före kristnandet av Sverige, dyrka Asatrons gudar och gudinnor, så kan du alltid komma och träffa Nanna, som visar upp sig i museihallen i Anten varje sommar.